Ibland när man följer instruktionsfilmer och jobbar i samma program så märker man ju att det kan se olika ut ändå. Till exempel så kan det ju vara så att du vill arbeta med rubriker och använda dig av rubrikmallar. Och du hittar till rubrik 1 och rubrik 2, men rubrik 3, den finns inte. Då får du gå på jakt och se om du kan hitta den någonstans. Du kan alltid öppna upp här för att se vad som döljer sig på rad 2. Det finns också den här lilla pilen som gör att du öppnar rubrikmallarna i en panel till höger. Och här kan du hitta rubrik 3 till exempel. Och du kan lägga till den till rubrikmallsgalleriet eller Style Gallery. Då dyker den upp här. Du kan också gå ner till Options eller Alternativ och se. Nu står det att det är Recommended Styles to Show. Men du kan välja att alla rubrikmallar ska visa sig. Då ser du här att nu dyker de upp här i den här panelen.